Hur mycket är klockan? Ursäkta. Vet du hur mycket klockan är? Hur mycket klockan är? Ja. Hon är 20 över 10. Tack så mycket. Ursäkta. Ja. Vad är klockan? Vad klockan är? Ja. Hon är 11:15. Tack så mycket. Varsågod. Ursäkta. Vet du vad klockan är? Vad klockan är? Ja. Vänta lite. Klockan är 2. Tack så mycket. Tack. Ursäkta, hur mycket är klockan? Hur mycket klockan är? Ja. Klockan är 4. Tack. Ursäkta. Jaha. Hur mycket är klockan? Hur mycket klockan är? Ja. Ska vi se. Hon är 11:45. Tack så mycket. Varsågod. Hej Frida. Vill du ses och fika? Ja, gärna. Vilken tid ska vi ses? Ska vi ses 3? Ja, 3 blir bra. Okej, då ses vi. Hej då! Hej då! Hej! Hej! Vi skulle ju ses 3. Nu är 3:30. Ja, det sa vi. Förlåt att jag är sen.